Isak, vad är det här? Jag tror det är ett segment till Månadens McClunky. Månadens McClunky, podden vi gör, den större podden. Ja, precis. Som handlar om serietidningar, sci-fi och annat. Annat och sånt, superhjältar. Precis, det känns så. Ja, men fan vet, då lyssnar vi. Ja, mycket det är. Men nog om mitt förvånansvärt icke-miserabla liv och in på nyheterna. McClunky! Så Isak, då tänkte jag att du kan få börja, för du har nog lite mer nyheter än vi har. Ja, alltså galenskapen är ju enorm just nu. Det är det. För i techvärlden, nu är det visserligen mycket mer gaming än annat kanske, men det här lilla bolaget Microsoft. Vänta, som här. Microsoft, det är de som gör traktorer. Små... Nej, men jag tänkte, är det inte de som gör små penisattrapper? Microsoft. Yeah. Well played, sir. Well played. Ja, nej, det här lilla bolaget Microsoft har tänkt att men fan, vi vill göra lite mer saker inom meta och det här nya med NFT och krypto och så. Yeah. Så vi köper ett gamingbolag. Och då valde de det här lilla gamingbolaget Activision Blizzard. Vänta nu här, vänta, det är de vi hade uppe i nyheterna förra året med alla de här skandalerna. Exakt. För att de var bitches, motherfuckers och misogyna. Det fortsätter, för de håller på med unionbusting just nu. Ja, ja, ja. Men... aktivt. Men ja, nej precis, exakt det bolaget. Det är bolaget. Så du vet, när priserna går ner lite för att typ hela bolaget håller på att få bli stämda av... Typ amerikanska regeringen och staten och sådana saker. Då kommer Microsoft in med sin jättepenis och köper bolaget. De 69 miljarder. Det så är... de bokstavligt talat. Jep. Alltså, hela verkligheten har blivit en enda stor meme nu. Yep. Jag klarar inte det. Det var inte meningen. Det var inte det. Det var inte meningen. De köper ju stoppriset. Så de tar aktiepriset. Som då råkade vara att de slutade på typ 68,8. Men då kan de ju sitta där på sitt kontor och bara bevaka stockmarketen. Bara, nu, där blir det rubriker. Lite så. Lite så. Så det är gamingvärlden och teknikvärlden är lite i uppror just nu. Bussen, vad ligger de på? 70? Ja, vi får vänta lite. Vänt, hold it, hold it, hold it. Där kom de. De hade tydligen pratat om det ganska länge. Ja, okej. Så, för det är ju, alltså det här... Vore ändå roligt om Gates hade humorn. Liksom. Fast det kanske inte har som bestämmer. Det är inte Gates. Det är en kille som heter Spencer. Men han är väl inte med i företaget alls längre? Han alltså, äger väl så här officiellt. Han tjänar ju pengar på att Microsoft finns. Yeah. Men utöver det så... Han är inte inblandad. Han håller på med massa fonder. Och det har varit massa, många år han har varit... typ 10. Eller mer, han håller på med sin foundation och... Ja precis, sina foundations. Jag tror han har typ 3 och hans fru har typ 2 eller något sådär. Sen är det väl Gates som håller på med det här med 5G i vaccinen också. Ja, det också. Så det är bra att inte han. Om inte jag minns helt fel så är det Phil Spencer han heter. Som han är ju Xbox, som vi då säger. Det är Microsofts gaming avdelning. Just det, ja men du, jag har sett någon rubrik om detta. Du det kan inte ha missat det här. Nej men precis, det liksom är det inte nu då de revivar Xbox i med detta köpet? Alltså, saken är den att om, för det är bara spekulationer. Det kommer ta minst ett år för innan det här är färdigt. För visst är så att i konsolkriget så har PS5 vunnit. Eller Sony har vunnit. Alltså, eller sen en tid tillbaka har de varit... Den är skitsvår. Yeah. Försäljning, ja. Yeah. Så det är fler personer som jagar PS5 än som jagar Xbox. Yeah. Absolut. Spelmässigt är det lite olika. För saken är den att Microsoft har Xbox Game Pass även för PC. Ja, ja. De har ju kört en beta i typ 3 år nu eller någonting. Men då blir det väl skeva siffror. Då kan man inte säga att det är Xbox som vinner, utan bara folk som har datorer som inte är... Nej, du kan fortfarande säga det. För att du kan fortfarande se konsol, så, alltså hur de säljer konsol. Ja, okej. Okay. För det är ju antalet konsoler i sig. Ja. Men hur det är med vilka som gamer på vad och vilken plattform och sådär. Och det kommer inte exakt på Game Pass och den biten. Det finns säkert statistik på det också. Eller, ja. De har ju det. Microsoft har ju såklart det. Men alltså, det här kommer ta minst ett år innan det är färdigt. Yeah. QQ som sitter på Activision Blizzard som CEO, Bobby Kotick. Ja, för de har inte bytats. Nej, han... Det är samma som under skandalen. Alla säger och vill att han ska försvinna när Phil Spencer tar över. Alltså när Microsoft faktiskt köper. Yeah.
och när allting är färdigt liksom. Men de velar ju såklart fram och tillbaka liksom. Så jag har sett lite memes om den här nyheten att det är väldigt blandade känslor i gaming-community nu. För det är såhär, Activision ska ha det, vad bra, men samtidigt är det här ju bra för dem till viss del. Alltså, det är ju bra och dåligt både för Activision, Blizzard, Microsoft, konsumenten. Alltså, det finns så många lager till det här att ingen kan riktigt uttala sig om någonting. Förhoppningen är, för enligt många och rent allmänt hur Phil har hanterat saker tidigare och hur Microsoft har hanterat uppköp, för de har ju köpt andra studios innan. Yeah. Inte av den här storleken såklart, för det här är alltså troligen den största tech-nyheten någonsin. Kan man det här jämföras med när Disney köpte Fox? Det här är större. Yeah. För det är alltså saker, det här är World of Warcraft. Bara en sån Fox är Simpsons. Ja, men Call of Duty har tjänat mer pengar än Simpsons. På ett av spelen. Okej. Okay. Mer eller mindre. Call of Duty har inte funnits sen typ 88 eller något. True. Men gaming har inte heller funnits. Nej, det är så. Så länge liksom. Bra, gaming har funnits sen gott morgon. Inte på den här nivån. Men ska vi vara sådana som absolut. Saken är att de hoppas och tror, för tidigare uppköp har varit att de har varit sina egna studios fortfarande. Ja. Så förhoppningen är att Blizzard blir Blizzard. Och att de faktiskt till och med löser ut detta så Activision och Blizzard separeras. Så Blizzard får göra sitt och Activision får göra sitt. För det är ju Activision som har fuckat upp för Blizzard efter uppköpet av den biten. Men Microsoft köpt gällde båda bolagen. Activision Blizzard är ett bolag. Precis, är ett nu. Bolag. Så nu när de blir uppköpta så kanske de delar upp dem. Förhoppningsvis. För det kommer ändå vara samma människor. Ja, liksom. För det är liksom saker som att Overwatch 2 och Diablo 4 är på väg och sådana saker. Jättestora spel. Overwatch har ju en liga. Yeah. Du betalar 20 miljoner dollar per lag. Ja. Yeah. Bara för att orientera lyssnaren som är lite halvgamer så måste jag fråga. Då innan, hur länge sedan var det Activision köpte Blizzard? Det var många år sedan. Ja, och vilken typ av spel gjorde för när jag hör Blizzard, då tänker jag på World of Warcraft, Warcraft Diablo, alltså vilken så här fantasy-orienterad spel. Korrekt. Liksom, Activision, vad var det de gjorde? Call of Duty. Mer eller mindre. Basically. Overwatch. Blizzard. Det är Blizzard. Yep. Jaha, okej. Okay. Men vänta, Activision... Nej, det var inte de som låg bakom GTA. Det är, vad heter de? Det är Five Star. Det är precis. Vad heter de? Det är någonting med en stjärna. Rockstar. Rockstar heter de. Jag var så här, vänta lite. Blank. Ja, precis. Ja, okay. Så det är separat bolag. Ja. Absolut. Nej, alltså egentligen, Activision har överlevt på Call of Duty. Mer eller mindre rakt upp och ner. För ingen av Blizzards spel har egentligen tjänat så mycket pengar som lootboxes. Men brukar inte Call of Duty bara så här, de senaste åren har jag väl hört någonting att det bara är nya skins typ. Ja, men det är det. Det är därför de tjänar pengar. Ja, okay. För de mer eller mindre copy-pasta koden, lägger till eller tar bort någonting och så gör de nya skins. Nu är det framtiden! Yeah. Nu är det allmänskrivet igen! Utöver detta, nu, jag tar det väldigt kort, för det här är en lång nyhet och den är insane och vi kommer följa den under hela året. Det kommer bli en följetong 2022. Det kommer bli en följetong. Yes. För det, saken är den. Med på det, liksom. De håller till och med på Union Busta fortfarande på Activision Blizzard, även efter denna nyheten. Yeah. Och Bobby Kotick, de har sparkat folk på grund av harassment-sakerna. Och de blankade de numren. Yeah. De försökte se till att ingen fick veta hur många som blev sparkade. Fan, till exempel. Så det är mycket skit fortfarande. Bilden jag har av Gates är att han är en av de få företagsledare. Alltså, nu är det inte Gates som är inblandad, men det är när Microsoft har hans ande i sig. Att Microsoft är ett företag som inte är så himla negativa till unions och sånt. Alltså, om man jämför med liksom de andra Bezos och Musk. Om man jämför. Jag får ändå ett snällare intryck av Gates. Yeah. Liksom att han sa, men folk ska ha bra lön och ha det gött. Liksom. Nej, och det är ju saker redan. De har ju alltså... Det är ju som det är lite mer inom IT-sektorn, tänker jag, i allmänhet. För det är så internationellt också. Precis. Ja, men för saken är att det är en av de få triljonbolagen. Yeah. Bolagen. Yeah. Så de har ju pengar att bara bibehålla alla som de köper in. Yeah, de har inga bekymmer att kolla på lön. De har inga bekymmer rent allmänt. Frågan är då varför Activision Blizzard fortfarande håller på att unionbusta. Om det är någonting inför Microsoft. Om det är någonting i samråd med Microsoft.
För det är ju bara negativ publicitet för Activision, så deras stockpris kommer ju bara, eller aktiepris kommer bara vara ner. Svängarna nu inför, eller så här, jag fattar inte. Håller på med någon kan, fortfarande kan. De gillar det väl. Nej, men alltså Bobby älskar ju uppenbarligen makt. Yeah. Bobby är ju, han är nuvarande Activision Blizzard CEO. De har ju velat att han ska vara sparkad sedan ett år tillbaka, men det kommer ju aldrig hända. Och när han väl blir sparkad så har han, jag tror det var 230 miljoner han har i paraply. Dollar? Ja. Ja, nej men det är... Det är typ så här hela bolagets anställdas lön i en livstid. Ja, nej, det är löjligt. Helt löjligt mycket. Men ja, ja nej, men följ så, med resten av året. Man det... köper dem och vi får se hur det utvecklas här. Ja, ja, och vi kommer att se Union Busting och skit framöver också. Ja. Alltså, den, även om den nyheten är gigantisk så händer det massa saker inom fusion och massa roliga saker inom tekniken rent allmänt. Det tar vi nästa avsnitt. Ja, det kanske vi ska. För det här uppköpet är så jävla stort. Ja. Nej, men då tar jag väl min och sen går vi vidare till nästa segment kanske. Du. McClunkey. Ja, då var vi tillbaka med min lilla tech-nyhet, eller tech och tech. Det handlar om rymden, för det är också det vi pratar om mycket i den här podden. Du, det krävs teknik att komma ut i rymden. Jo, men ja. Det, så det är lite tech. Det gör ju det, men officiellt så är vi ju i rymden. Cool. Liksom, så att det, fair enough. Kaninen här ute på min gräsmatta är också i rymden. Liksom, så att det är bredare. This is true. Liksom. Men detta är, jag vill bara så här, folk kanske undrar, men skulle inte det här vara en film? Jo, men under sci-fi-parollet så tar vi det som är framkränt inom sånt här också, för att det är fett, för att aliens och teknik och lasersvärd och Star Trek också. Fuck yeah. Så att ju närmare vi kommer det vi tittar på, ju roligare är det. Yep. Liksom. Så det är därför det ingår här. Men i alla fall, mystiskt rymdobjekt ska inte vara möjligt, stor rubrik. De har hittat en grej ute i rymden som de inte har en aning om vad det är, som skickar ut en radiopuls var 18,18 minut, alltså ungefär 3 gånger i timmen, och de, det här objektet som de har hittat, frekvensen, energimängden och typen, storleken på objektet, matchar liksom inte någonting de har i sin katalog. Skit vi redan vet existerar i rymden. Random shit in space. Ja, precis. Random shit in space-listan. Yep. Så det här är såhär, vänta, va? Vi har ingen aning om vad det här är. Och under tiden de hittade objektet så de observerade i 4 timmar och sen helt plötsligt från ingenstans försvann objektet. Och det är roligt att de har hittat det relativt nära 4000 ljusår bort, så det ska vara, alltså rent astronomiskt så är det i vår bakgård liksom, i vintergatan. Ja, så det är i vår galax, det pulserar, de säger att det kan vara någon form av död stjärna eller liksom vit dvärg, men den beter sig inte som den borde göra då. Men om den försvinner, eller om pulsen försvinner det läget, så borde man se explosionen efter ett tag. Jo, men precis, så det borde vara någonting borde hända. Och hur kan det bara försvinna? Är det objekt som stänger av sig? Är det, alltså, och det är det som är så spännande också, för det står också här att forskarteamet har även undersökt möjligheten att någon form av intelligent liv står bakom energipulserna, men frekvensspannet är för stort för det enligt en av forskarna här som heter Hurley Walker. Aha, måste vara ett naturligt objekt då. Precis, det innebär att detta måste vara en naturlig process och inte en konstgjord signal, men de skriver samtidigt att det bara försvann. Så att jag skulle vilja ifrågasätta det de säger här om det. För hur funkar det då om det inte är så att den bara hamnat bakom någonting? Men på de avstånden borde det liksom vara relativt snabbt. Det är redan bakom någonting. Ja, men precis. I alla lägen med det, men de gissade att det kunde vara en vit dvärg, men det ser inte riktigt ut som det heller. Det är någonting som man tror att det kan vara. En teori är att det handlar om en magnetar. Ett relativt nyupptäckt fenomen som har universums starkaste magnetfält. Men frekvensen liknar inte andra magnetar. Dessutom, en annan typ av det. Ja, men precis. Ja. Kanske en annan klass av magnetar. Precis. Eller något i den stilen. Jag själv har ingen aning om vad magnetar är för någonting. För de skriver inte ens vad det är. Det är bara ett objekt som har världens, eller universums starkaste magnetfält. Okej, när du säger objekt, vad är det, någon gassamling? Är det en sol? Gigantisk sten? Precis. Alltså det är någon form av mineral. Precis. Är det världens största brev press, liksom. Vad är det för något? Är det en monopolfigur som flyger? Fortsätter de här. Men frekvensen liknar inte andra magnetars dessutom. Om man tittar på det magnetiskt blir resultatet att det inte kan ha tillräckligt med energi för att producera dess radiobröt för 20 minut. Så att det ska inte vara möjligt. Alltså det den gör ska den inte kunna göra. Det är för hög energi.
den borde liksom... Å andra sidan så slutar den nu. Men hur länge har de då hållit på? Ja, och varför slutar den? Och vad liksom... är oddsen att rikta ett teleskop på någonting precis när någonting händer? Alltså, det mesta vi tittar på i rymden är pågående processer. Ja. Det är väldigt svårt att så här, råka flytta sitt teleskop till en stjärna precis när den dör. För att det finns med tanke på att processen är några miljoner år. Ja, liksom, oddsen är helt så. Enkelt astronomiska. Ja, så att säga. Ja, nej, men, därav att vi har den meningen. Precis, exakt. Så att det ska liksom inte hända. Nej. Nej, men det är precis. Så att jag vill ju tycka, eller tro, eller så här, om jag får dra ut svängarna. Jag, ja, är det konspirationen som kommer nu? Ja, men precis. Ja. Eller konspirationen som är spekulation. Okay. Jag vill ju att, alltså, så fort jag ser en sci-fi-film eller superhjältefilm så tycker jag att det ska ha varit verkligheten hela tiden. Liksom. Ja, ja, Star Trek har väl att vara verkligheten sedan länge. Alltså. Jo, men nu till exempel när vi har sett Eternal, så har vi känt till Celestials. Så kan inte detta bara vara typ en spira på en Celestials stav eller någonting som råkar bete sig sån här medan han gör något speciellt eller någonting. Han fokuserar på någonting så hårt att han glömmer av att gömma spiran för resten av galaxen. Precis. Så bara något sånt fett. Vi vet inte. Vi kan inte veta. Och en liten side note till den här nyheten. Sen vi snackade lite om James Webb-teleskopet förra året, för det skickades upp i december. Just det, ja. Tror jag det var där i början av december någonstans. Och jag har en NASA-hemsida som jag vill rekommendera, där man kan följa dens färd och även kolla på vad den är i förhållande till resten av solsystemet i 3D. Yep. Alltså som en Google Earth-guide kan man se liksom. Och den hemsidan är så mycket som... Tror jag att om du googlar på teleskopet så hittar du nog hemsidan. Och där kan du ställa in om du vill ha metric eller English. Metric eller English? Ja, jag tyckte det var väldigt speciellt. Bara vadå English? De har ju typ bytt att det är bara amerikaner som håller på att fjärpa sig. Imperiska hittepåsystem där borta liksom. Och där ser man var den är på väg och var den är i processen. Just nu, den är nästan framme och håller på att svalna innan den kan påbörja det den ska göra och titta ut i rymden på grejer. Och en av dess huvuduppgifter är att titta på det vi redan upptäckt som jordliknande planeter. Men istället för att bara kunna så här, ja, den innehåller det här och är så här varm, så ska den kunna se, shit, där är ett hav! Typ, goddamn oceans! Så det är mer, den liksom, har lite mer sensorer. Ja, den har mer sensorer och den kommer att vara... Hubble är ju precis utanför jorden. Den har vi skickat rent åt helvete. Alltså, ett problem dels med teleskop på jorden är att atmosfären förorenar bilderna, så därför skaffade vi Hubble som är precis utanför jordens atmosfär. Och nu är den här liksom nästa steg i klarhet. Så den är dels större. Hubble är fortfarande i magnetfältet, om inte jag kommer helt fel. Så du kan skippa alla störningar med det nya. Precis, alla störningar, och den kan lägga sig i till exempel skuggan av solen för att se saker. Ja. Eller skuggan av jorden så att den slipper solen så att den kan se saker klarare. Mm. Och den typen av grejer kan den göra. Och då, för att återknyta det här till nyheten, då kan ju till exempel Webb kolla på den här grejen som vi nu har upptäckt och se vad fan är det här egentligen. Och då kanske vi har en stor röd gubbe som vinkar tillbaka. Och det hade varit skitfett. Jag måste ju säga att jag såg den Eternal-scenen mer än en gång, bara för att se den scenen. Ja, så det är så jävla fett när de är på den skalan. Cool. Jag såg om den nu förra veckan, tror jag, när jag hade covid i filmen. Och jag var lite skeptisk till när jag såg den första gången. Och var lite så här, för men det var den här känslan, men det känns inte riktigt som Marvel, men samma gnäll som alla kritiker kom med, som jag faktiskt försvarade den för. Men nu när jag sett den igen tycker jag den är ännu bättre, för att man har, ja men tjena, Marvel har testat något nytt och det funkade. Sluta gnäll. Ja, men alltså i det här också med multiverse-teorin och alla de här sakerna, liksom, visst, de säger väl att detta ska vara Marvel Cinematic Universe. Yeah. Det ska vara MCU och det ska vara kanon. Yeah. Men jag har fortfarande ingen aning om det är samma. Tekniskt sett så borde det vara det som de pratar om. De snackar om Avengers och events. Som och Thanos och alla de här sakerna. Och så här, vad ska nu hända med Avengers när både Captain America och Tony Stark är borta? Liksom, de har och de gör ju det de gör för att de vill rädda jorden och då Avengers och liknande. Liksom, för att de vet att jorden kan rädda. Det är massor dialog i filmen som sätter ihop dem med det andra. Så att det borde vara i main. Ja, men, och, så jag förstår att folk är lite irriterade över den biten. Men
Fuck yeah. Samtidigt är det de alltid klagar på. Ja, det, ja så är det. Ja, de har gjort samma sak för 51 gången. Ja, men det fungerar. Och, men det absurda är att de klagade ju tvärtom också. Ja, ja, ja. De gjorde ju inte samma sak som de gjorde de andra gångerna. Nej, men det är det jag menar. Är du aldrig nöjd? Hur de än gör så kan de inte göra rätt. Nej, I love the movie. Yeah. Jag älskar den. Yeah. Sedan. Men, vi får se. Yeah. Det här var alltså i dagarna nu då? Ja. Det var typ en vecka sedan som de upptäckte den här grejen. Ja, och teleskopet är i linje snart. De säger nu att så som jag uppfattar det så om ungefär 5 månader. Ja, så, det är lite så, längre tidsspann på de där sakerna. Jo, men det är ju det. Det tar lång tid för den att hamna på plats. Och sen så, det är en massa instrument på det här teleskopet som ska coola ner sig. Mm. Och så i samband med att de coolar ner sig, de gör det i lite olika takt, så ska de göra diagnostics på allting. Och sen gör det några gånger och trippeltesta och liksom så här, innan de kommer komma med några observationer. Ja, innan de börjar. Och jag tror att ungefär det, de är klara med allt sånt om ungefär 5 månader. Jag tror det de gör nu är typ och fäller ut solpanelerna jävligt långsamt. Alltså typ det tar typ en månad att fälla ut panelerna bara. Ja, men vadå, det är väl minus 275 grader? Ja, men samtidigt så får de fälla ut de här så fälls skiten upp. Så det är någonting med att de ska göra i olika steg och fälla upp och fälla tillbaka. Det är någonting alltså för att temperaturskillnad. Det kan du också se på den här NASA-hemsidan. Hur varm och kall den är på baksidan kontra framsidan. Mm. Alltså mot solens... Mm-hmm. Mot solen och i färdriktningen. Ja, och det rör sig flera 100 graders skillnad. Det är ganska absurt. Det är samma sak på Mars som varken har ett magnetfält eller snurrar som jorden där. Eller ett hav som stabiliserar. Mm. Där är det typ minus 150 grader på natten och typ så här 60 grader rätt mysigt på dagen eller vad det är. Det är så här 60 på. Grader? Eller med. Mysigt. Ja, jo, men alltså... jämfört med minus 150, absolut. Jämfört med Venus där det är 400 grader. Allt är relativt rymden. Beboeligt och bra. Ja, nej men precis. Ja, men alltså det, ja. Ja. Så en sjukt jordnära sak vad det kommer till Activision Blizzard. Ja. Och en sjukt rymdbaserad sak vad det kommer till det här nya objektet. Man skulle kunna säga så... högt och lågt. Jävligt högt och lågt. Ja, nej, men fan vad coolt. Ja. Det hade jag helt missat, så det här kommer jag definitivt. Men alltså, varje gång det är någonting med så här det här är rymden och det känner man inte igen. Det var som förra året eller någonting när de trodde att de hade hittat en Dyson Sphere. Ja, det har vi inte hört mer om sen. Nej, men det är ju fortfarande något av det fetaste som någonsin hänt. Ja. För att så här, vänta nu här, det här måste vara aliens. Ja, men precis. För, alltså, en Dyson Sphere är inte någonting som bara så här, ja men naturligt fenomen. Liksom. Nej, det händer inte. Per definition, man-made. Alien-made. Ja, precis. Made. Made. Just made. Men vad fan säger man? Det är bara made. Ja, men made. Den är konstruerad. Ja. Ett objekt som inte är naturligt, alltså ett konstruerat objekt. Ja, jo. Sen vem som konstruerar det är skitsamma. Nej, men det är absolut. För det är det som är det roliga också. För alla de här teorierna, okej, vi ska inte gå in på det. Ja. För vi kommer ta ett avsnitt som är 4 timmar långt. Ja, vi har redan misslyckats med folk. Vi är redan över tiden. Ja, vi är redan över tiden. Inga mer nyheter. Inga mer nyheter. Så vi ska då gå vidare till... Johan, vad var det som tog slut? Det var ett segment från podcasten Månadens McClunky. Oj, shit, är det slut? Ja, nu är det slut. Men du kan lyssna på hela podden inne på JP's Variety eller där poddar finns. Den heter Månadens McClunky och brukar vara ungefär 1,5 timme lång. Beskrivning nedan? Beskrivning nedan. Precis. I kommentarerna och allt. McClunky.